Välkomna till geovloggen. Nu är jag och Harris ute på roadtrip i Dalarna och Värmland. Vi ska logga tre kommuner som vi inte har loggat förut. Det är Vansbro, Malung och Torsby. Yes, så där ska ni få hänga med på den här turen. Och så kommer vi avsluta vid ett jättefint vattenfall. Så missa inte det, utan titta igenom hela videon nu. Och glöm heller inte att prenumerera, så ni är snälla. Så kör vi nu fullt ös på vägarna genom de värmländska skogarna. Nu har vi kommit fram till Nusnäs. Ligger strax utanför Mora i Dalarna. Här tillverkar de dalahästar. De målar dem. De gör också dalatuppar och dalagrisar tydligen. Och här står jag vid en virtuell. Man ska ta kort på sig själv. Den här båten. Och en dalahäst i bakgrunden. Så bilden. Snyggt. Kyrkobåtarna på Siljan har anor från 1000-talet när kristendomen infördes i Sverige. Att färdas med båt på sjön var lättare. Man byggde därför stora träbåtar med 10-12 årpar rymde upp till 80 personer. I hundratals år använde man dessa båtar vid resor till kyrkor och marknader. Men så småningom byggdes vägnätet ut mer och mer och sjövägen fick mindre betydelse. Nu är vi i Mora och vi är på upploppet av Vasaloppet, ett stort skidlopp som sker varje år i Sverige. Vi ska ta oss till slutet som är 500 meter däråt. Nu var 270 meter kvar på upploppet på Vasaloppet. Vi börjar bli lite slitna. Kom igen, vi klarar oss på sista. Men först ska vi bara svara på ett labbsteg. Man ska svara på en fråga här. Och svara på den frågan står på den här fina kyrkan. Och det var rätt! Jag går vidare mot nästa steg. Det är sista rakan på Vasaloppet. 100 meter kvar till mål. Ja, vi har gått i mål i Vasaloppet. Wow! Samt svarat på sista labbsteget som är här. På den här labben så var det 4 labbsteg. Nu har vi svängt av den asfalterade vägen och ska in på den här skogsvägen och logga en virtuell. Och vi möttes av den här skylten. Skogsväg, fara och hinder kan förekomma. Frågan är vad det är för fara vi kommer utsättas för. Är det vildsvin? Björnar? Älgar? I don't know. Vi får se vad vi stöter på helt enkelt. Vi klarar ju skogsvägen utan att stötta på någon fara. Ha. Nu ska vi logga en virtuell bland blåbär. Det var gott. Det var jättestora blåbär. Nu är vi framme. Då ska vi se. Oj! Här kommer fram till en jättestor sten. Och så ska man svara på två frågor. Det sitter nämligen en skylt på andra sidan här. Med hjälp av den skylten ska man svara på de här två frågorna helt enkelt. Hittar du svaren? Tror det. Snyggt, bra. Då kan vi bara ta den här obligatoriska bilden. Det är bra. Snyggt. Ja, det var skitbra. Då har vi allt vi behöver. Då ger vi oss tillbaka. Den var lite annorlunda.
annorlunda för att vara en vinterälg, måste jag säga. Ja, faktiskt. Det brukar alltid vara annars kan man sällan i skogen. Ja. Men vi tar oss tillbaka till bilen och sen ska vi åka vidare till Vansbro. För den kommunen bör vi logga. Nu står vi till mitt inne i Vansbro här vid Vansbro kyrka. Jag hittar någon traditionell här. Viker in i skogen. Vart har vi noll? Här har jag 2 meter. Den hittades senast för några dagar sedan. Kolla den här spoilerbilden. En sten. Det är en sten här borta. Ja, det här är en hög. Här är en typisk geogömma. Vill sekreteraren skriva? Nej. Ah! Myggor. Eller myror. Nej, man tog mot sidan. Den återställde i alla fall. Jag har myggbett överallt. Myggbett? Ja, myror och myggbett. Och... myror är det? Ja, alla bet mig. Jag springer och gör mig myggbett. Vi har kommit in i Malung kommun. Den ska loggas. Och vet ni, det finns typ ingen cache i Malung stad. Inte en enda. Så vi är lite utanför staden just nu. Ännu en typisk geogömma. Den andra var gömd under grenar och den här var gömd under massa stenar. Då var Malung kommun loggad. Ja. Vi ska åka vidare mot rundans sista kommun, Torsby kommun i Värmland. Får vi se vad det vi hittar för burk där. Vi har rullat in i Torsby kommun nu. Ska logga den. Om vi hittar cachen. En traditionell. Jag vet inte om jag har rätt skor på mig för mig till den här terrängen. Vad gillar ni mina geoskor? Funkar va? Funkar helt bra att köra i. Men kanske inte att gå i skogen i. Alltså det är terräng 2. Det är många nedfallna träd. Ja, men det är en bit kvar. Ja, det är en bra bit kvar. Ja, det är långt där uppe. Ja, det är bara taska på ja, det. Jag vet inte om man kan gå här lite lite. Jag tog fel skor för det här, men ja. Jaja. Ja, herregud, det är skit. Mycket träd i vägen också. Nej, men kolla vad jag hittar här. Där inne ett kulsprutevärn. Här är någon bunker. Vi kommer inte in. Och 11 meter till. Tre meter. Du. Frågan är om det vi ska in i bunkern för den öppning där nere. Eller?
Ja, det var ju en massa waypoints, så att inte var. Men det är fan terräng 2. Ja, precis. Det var... Så jävla snygg den här var. Terräng 2, fan. Du måste titta in och se om vad är där inne. Jag har inga, någon här igår. Jag har inga jättebra ficklampor. Ska vi ta stigen tillbaka sen? Ja, hitta stigen tillbaka. De här värnen som finns i det här området är från beredskapstiden. Det vill säga 1940 och 1945. Så kring andra världskriget alltså så byggdes de här värnen. Jag avslutar denna vlogg här vid Brattfallet. En historisk sevärdighet här i Värmland. Har ni vägarna förbi så tar ni en titt helt enkelt. Tack så mycket för att titta på denna äventyr. Vi tar till snart igen. Hej då! Och du, glöm inte att prenumerera i det hörnet här.